Kameran rullar. Snus. Inspelningssnus. Alltså, den stora grejen med mobilvideo, det är det här att kunna vara opportunistisk. Alltså att den bästa kameran, det är den man har med sig. Och mobilen har man nästan alltid med sig, så då kan man passa på. Men, som sagt, den här är inte den mest ergonomiska grejen som finns i världshistorien för att filma. Den är bra att prata i, inte lika bra att filma. Så att det finns några tips som kan underlätta det här. Först och främst, är man närsynt som jag är, så har man inte ens att hamna här ute. Ska man stå här i 3 minuter, det blir väldigt tungt. Så den viktigaste grejen är egentligen in med armbågarna. Mot kroppen liksom. Så att du, här kan du stå mycket lättare. Och om jag kommer ihåg att ha med mig glasögonen så funkar det här också för mig. Men in här. Den andra grejen är hur man står med fötterna. För er som har boxas så är det liksom så här, traditionell boxarstans. Så att man har tyngdvikten liksom mitt planterad. En lustig grej är att om jag ställer mig rakt fram här. Och så står jag så här. Klätt. Så här står vi nästan aldrig. Alltså jämnt balanserad på båda knäna. Utan vi står snarare så här att vi står upp med ena på en höft så här. Och så flyttar vi över oss efter en stund ungefär. Det här tänker inte vi på när vi gör det. Men kameran, när man får de här gungningarna fram för att man byter och vilar. Det ser jättekonstigt ut. Så slipp dem genom att stå jämnt balanserad. Och så fördelen då med den här boxarstansen är att man kan gå... Man kan flytta sig åt vilket håll utan att behöva faktiskt flytta över tyngdvikten någonstans. Så, den andra grejen är, det är faktiskt hur man håller mobilen. Och om ni ser här, jag har liksom vikt in lillfingret och ringfingret och sen håller jag med långfingret och tummen. Och det är för att jag vill ha pekfingret fritt för att kunna just ställa skärpan manuellt, kanske ändra exponeringen, att göra ljus eller mörkare utan att behöva faktiskt flytta mobilen, alltså eller byta grepp. För att om jag håller med pekfinger tumme, vilket är det naturliga, då måste jag liksom byta grepp för att börja, ja, men bara starta, stoppa, byta exponering, flytta fokus och sådana saker. Så tänk på det. Tumme, långfinger för att hålla pekfingrarna fria. Så, för att summera. Tänk på det här. In med armbågarna mot kroppen så att du kan faktiskt stå här i en 3-5 minuter. Det är inte ovanligt att folk pratar så länge när man gör en inspelning. Det andra, ha fingrarna fria. Och tänk på liksom så här, stå jämnt med fötterna så att du inte står och gungar omedvetet. Och då är det. Då har man möjligheten att passa på när man har chansen att vara lite opportunistisk och just fånga de där coola grejerna.